Hej och välkommen tillbaka. Det här är kapitel 3. Algebra handlar det om. I det här kapitlet så har ni uttryck och ekvationer. Kommer att lära er potensekvationer, lite annorlunda formler och mönster. Ni kommer att lära er hur man löser ut en variabel ifrån formler då, formel. Och sen ni ska lära er mönster också. Olikheter och problemlösning. Många elever har problem med olikheter. Likheter är det inte så stort problem med mina elever då. Men olikheter har de lite problem. Och sen vi har undersöka och bevisa. Jag säger Skolverket om detta. Så säger de så här. Hantering av algebraiska uttryck och formler. Algebraiska metoder för att lösa linjära ekvationer och olikheter. Algebraiska metoder för att lösa potensekvationer. Det var de som ni skulle lära er. Ni kan säkert tänka att ni måste kunna potenser som ni har haft i kapitel 1. Och ni måste kunna de fyra räknesätten. Det är viktigt. Och procent, decimaler och bråktal. Ni måste kunna dem också. Därför att ni kommer att se sen när ni läser. Så glöm inte de kapitel 1 och 2. De kommer bli användbara även i den här kapitlet. Okej, ska vi titta på algebra. För algebra översätts ofta lite förenklat till bokstavsräkning. Det är som ett pussel, säger de ibland. Det viktigt är att ni måste tänka att hur vi räknar med algebra, det är exakt samma regler som vi räknar med tal. Till exempel om vi adderar så adderar vi. 1 plus 1 plus 1 plus 1, det är exakt samma. 2 plus 2 plus 2 plus 2, det är exakt samma. Och sen multiplicerar vi, subtraherar vi allting. Men vi kommer att använda bokstäver den här gången. Så vi har variabel. De bokstäverna som vi kommer att jobba med kallas vi variabler. Oftast vi har A, B, C, D, E, F, G. Nästan alla, förutom kanske O, E, Ö. Kanske vi kommer inte använda dem. Men nästan alla bokstäver i alfabetet kommer vi att använda. Uttryck till exempel säger det A plus A plus A eller 3A är exempel på ett algebraiskt uttryck. Så när vi skriver ett uttryck kortare så får vi addera ett A är en ananas plus en ananas då, plus en ananas. Eller en apelsin plus en apelsin plus en apelsin. Det är samma sak som att säga 3 stycken apelsiner. Alltså vi formar 3a. Uttryck kan ni bara förenkla. Ni kan inte lösa ett uttryck. Många elever har problem med den att de löser a. Men det är inte den. Ni kan bara förenkla när det är en uttryck. Om ni ser ingen kommatecken. Som ni ser där kanske. Ni ser ingen kommatecken. Jag hoppas att jag får. Okej. Som ni ser att. Som ni ser ni har ingen lika med tecken. Om det är ingen lika med tecken. Det är bara uttryck där, inte en ekvation. Varför skriver man lika med tecken då? Är det bara det för att vi ska svara? Att den här är lika med den här. Det är samma sak som vi har 1 plus 1 plus 1 plus 1. Och då svarar vi också med lika med tecken. Så skriver vi 4, därför att den här är lika med 4. Det är bara den varför vi skriver lika med tecken där. Men den är, ni kan inte lösa den. Ni kan inte ge värde på A. Senare ni kan göra det, men inte just nu. Vad vi kan göra med uttryck, vi kan bara förenkla den som står här.
Ska vi titta på ett exempel här då? William arbetar 3 timmar. Hans timlön är 150 kronor. Så kan vi räkna så här. 150. Därmed 150. Därmed 150. Det är det enklaste vi kan göra. Eller vi kan göra så här. 150 multiplicerar med 3. Därför är det 3 timmar. De ger ju exakt samma. Men om vi vet inte om dem, till exempel William arbetar x timmar, vad ska vi göra då? Så istället att vi skriver 3 där, så kunde vi skriva 150 multiplicerat med x. Men vad händer om William har y? Timlån, det är inte 150, så skriver vi y multiplicerat med 3, eller 3y. Alltså 3 timmar multiplicerar med hur mycket man tjänar. Så det beror på, den här variablerna kan ändra värde. De är inte konstanta. I den här 150 som jag här skriver här nu, 150x, x heter variabel och variabel skriver jag där. Och 150 heter konstant. Och tillsammans heter det uttryck. Ska vi titta på ett annat exempel här. Patrik väger 10 kilogram mer än sin sons dubbla vikt. Om sonen väger x kilogram så beskriver uttrycket 2x. Varför det? Därför dubbla vikt är större. Dubbla vikt. Det ska vara mer än 10 kilogram mer än sin son, så kan man skriva så här. 2x är därmed 10. Okej. Vad betyder det? Det betyder att vi har ett uttryck för Patriks vikt då. Så det beror på hur mycket väger sonen. Så om sonen, uttryckets värde här nu då, som ni ser här. Om sonen väger 40 kilo, då Patrik väger 90 kilo enligt här. Alltså 2 gånger 40 är därmed 10 är 90. Men om sonen väger, och det här är lite kanske, om sonen väger 20 då, så Patrik väger, är därmed 10, han är 50 kilogram. Vad händer då om sonen bara väger 10? Och då är det bara 30 kilogram. Tycker ni att den här är rimligt? Nej, det kan inte vara. Pappan är 30 kilogram. Det är lite för små. Nej, jag tror det är orimligt. Så ibland, man måste kunna tänka också om vad det är x-värde, är det rimligt? När vi ska räkna uttrycket är det rimligt att ge 10 som x-värde. Ofta sådana verklighetsbaserade problem. Så man måste tänka om rimlighet också. Inte bara att räkna och räkna och räkna och räkna. Okej? Men om det finns ingen som tyder på rimlighet, det är okej att bara räkna. Men det här exemplet då visar att det går inte att vilken x-värde som helst. Kanske med 20 är det okej. Men inte mer än så. Jag tror inte det. Kanske det finns pappor som väger 45, men ja, även det är redan för lite. Någon ringde. Okej, ska vi titta på några exempel nu då? Förenkla uttrycket 3x plus 1 plus x minus 6. Vad är regelbara här då? Regelbara är att ni ska addera de som är lika. Så till exempel 3x och x, de är lika. Alltså positiv x. Så ni ska addera eller subtrahera naturligtvis. Så har vi 3x addera med x, så har vi 4x. Och sen har vi också positiv 1, subtraherar med 6 är negativ 5. Här är det, vilket värde har uttrycket? A.
så har vi 3x är därmed 5 när x är 4. Men här 3x är därmed 5 betyder 3 multiplicerar med x är därmed 4. Och här är det prioriteringsregel som gäller. Men vi har x som är lika med 4. Så istället att vi skriver x så vi skriver 4 istället. Så har vi 12 är därmed 5. Så har vi 17. Så vi tittar här. Så har vi 5 multiplicerar med a. Betyder det här med 2 multiplicerar med b. Så har vi prioriteringsregel igen. Så 5 var det a istället av skriva a. Så skriver vi 3. Så det här med 2 multiplicerar med skriver vi b som 6. Då har vi 15. Oj. Inte b. 6 ska det vara. Så. Subtraher med 12. Så har vi bara 3 kvar. Det sista exemplet nu då. En januari morgon började det att snöa. Och det fortsatte hela dagen. Snötäckets tjocklek. Tjocklek. I centimeter var 20 plus 2x. Där x är tiden räknat i timmar från klockan 12. Beräkna och tolka, ser ni där? Vi ska tolka när vi börjar tolka. När x är lika med 4 så har vi 20 och därmed 2 multiplicerat med x betyder den. Så har vi 20 och därmed 2 multiplicerat med 4 istället. Så har vi 20 och därmed 8. Så har vi 28. Vad säger den till oss? Klockan 12 var det 20 centimeter tjockleken då. Men klockan 16, alltså efter 4 timmar, blev 28. Så man kan skriva här, klockan 16 är i snötäckens tjocklek 28 centimeter. Jag har inte skrivit den resten där, men ja, ni förstår vad det menade. Vad det betyder. 28 centimeter. Ja, jag hoppas att ni förstod lite. Eller mycket naturligtvis. Det är inte så djupgående genomgångar som jag har gjort. Som jag har sagt från första början. Det var ytterligare. Och jag hoppas att jag har tid att göra alla uppgifterna, men jag tror jag ska göra det. Vi ses då.